Vad jag tänkte göra då är ju på slutet och försöka utvärdera då hur det har gått med DigiDel. Men jag tänkte börja ändå lite grann med själva problematiken bakom det hela. Och det har ju att göra med internets utveckling. Om vi ser internationellt så ligger ju Sverige väldigt långt fram. Och vi ska se om det kan... Kommer några bilder där? Där är en bild. Och om ni ser här, va, så de här kurvorna, det är utvecklingskurvorna, spridningen av internet i tre olika sorts länder. Och den mörka där, det är då Sverige och även en del andra nordiska länder. Och om ni ser från början där, vid år ett, det var ungefär 95. Då själva internet började spridas till flera. Där man fick möjlighet till att skaffa olika program. Efter ett par år så stack det iväg upp. Men som ni kan se då, den här A-linjen där är då, representerar USA och länderna som var med och själva byggde upp internet från början. Men som ni kan se så går ju Sverige förbi på slutet där. Och det som utmärker den svenska utvecklingen är inte ungdomarnas internetanvändning, utan det är de äldre. Och det finns internationellt sett väldigt få länder som har så många äldre som använder internet. Och det är just därför som våran kurva där går uppåt 90%. Och om man skulle jämföra med annan teknikutveckling som till exempel televisionen. Ingen skulle bryta sig om när 85-90% av svenskarna hade television. Ingen skulle bry sig om att studera då vad som händer. Är det ännu fler som skaffar sig television? Va? Men när det gäller internet så är det fortfarande väldigt viktigt att se hur många grupper står utanför. Därför internet spelar en helt annan roll än televisionen. Enligt den digitala agendan, va, som idag finns över hela Europa, så ska ju så mycket som möjligt av all offentlig verksamhet föras över digitalt. Och är man inte där så står man ju utanför. Och därför är ju naturligtvis det som är bakgrunden till DigiDel, hela den aktiviteten, att försöka engagera, få folk intresserade och börja använda internet. Men som ni då såg förut och det som Kristin också sa, så när DigiDel började 2010 så var det 1,5 miljoner då som inte använde internet. Och är man mer noggrann och tittar på sådana som inte använder internet bara lite grann, så blir det ännu fler. Men utgångspunkten var 1,1 miljon. Och det här är årets siffror då, där vi frågade varför de som inte använder internet inte gör det. Och som ni ser så är den övervägande delen som säger att de inte använder internet, att de inte är intresserade. Och när man intervjuar människor då som är lite äldre, så får man ofta den här typen av svar. Nu ska jag citera några svar som vi har fått i vår undersökning. Alltihop det här är onödigt. Vi har inte behov av internet. Den som säger det är den tidigare smed och hovslagare, han är 8-årsåldern. Han är intresserad av jakt och fiske, men han säger jag är för gammal för internet. Jag har aldrig lärt mig det. Han har en mobiltelefon som de flesta, även de äldre, har. Men de använder sin mobiltelefon bara för att ringa med. Här har vi en 70-årig tidigare undersköterska. Hon säger så här: vi är emot datorer. Vi är gamla. Och hon har också en mobil. Men om man frågar henne, är du intresserad av att skaffa dig internet eller en surfplatta, så säger de nej. En annan 70-årig kvinnlig pensionerad ekonom, hon säger, det blir jobbigt att hinna med i datavärlden. Man är rädd för hur hårt de skruvar det här när man är äldre. Det vore skönt om vi 40-talister får dö ut först. Lite manuellt kvar som trygghet om datorerna slås ut, får man be om. Och det finns liksom en rädsla bland många som inte är intresserade att de kommer att förlora möjligheter i kontakter. Och jag tror att det här är då något som man måste respektera. Det här är människor som har levt sina liv på ett helt annat sätt utan datorer. Och de tycker inte att det här är någonting för dem. Samtidigt måste man också säga, när man pratar om de äldre, som jag sa i början, i Sverige, så är många av dem
väldigt intresserade. Och det som är utmärkande var då att man vill vara med i samhällsutvecklingen. Och den äldsta som vi har internetanvändare i vår undersökning, hon är 91 år. Hon är en flitig internetanvändare. Och hon använder varje dag. Och det är väldigt viktigt internet för henne. Samtidigt kan man säga att, då, att precis som många unga så säger hon att kanske använder jag internet för mycket. Och hon säger också så där, ja, men det händer ofta att jag tänker om jag inte hade internet då blir jag verkligen orolig och deppig. Och det vi brukar kalla att liksom beroende, svarar man ja på de här frågorna och man säger att det här händer ofta så uttrycker det ett slags beroende av internet. Och det kan man säga, det är inte bara ungdomarna va, utan det finns även många äldre som är väldigt använder internet och det är otroligt viktigt för dem att ha de här möjligheterna att söka information och kontakter. Så man ska liksom, bland de äldre, att det finns både dem va, och sen finns det då den här gruppen som inte alls är intresserade. Och den där gruppen är intresserad, den har blivit, genom att andelen som inte använder internet blir mindre och mindre. Så blir den här gruppen av dem större och större som inte är intresserade. Det är liksom inte fråga om ekonomi, även om det kan ligga bakgrunden också att man är rädd för det. Men också den här krångligheten finns ju inblandat i det här att man inte är intresserad. Och jag kan läsa några andra citat ifrån dem. En till exempel en 70-årig före detta tandsköterska säger så här. Internet är säkert bra för alla som vet hur man använder det. Och hon har nyligen köpt en mobil, men hon är inte intresserad av att använda internet på det. Men som alla de här äldre är de väldigt aktiva. De läser böcker, de är intresserade av sin dagstidning, de lyssnar på radio och naturligtvis de ser på tv. Och en annan säger så här, allt går genom datorn och som äldre är det svårt att lära sig. Det är en kvinnlig vårdare, 67-årig, som inte använder internet eftersom hon inte har någon dator. Men hon har också en mobil som man kan koppla upp till internet, men det gör hon inte. Och just det här mobila är ett, kan man säga, ett problem för många äldre. Att de tycker det är jobbigt med mobiltelefoner, även om det finns den här möjligheten till internetuppkoppling. Så det är väldigt få som är dagliga användare av det mobila internet. Surfplattorna här vet många äldre inte så mycket om. Här tror jag det finns stora möjligheter, men många har inte upptäckt det. En annan säger så här, det är en före detta banktjänsteman. En personlig assistent som instruerade hur jag skulle göra, det skulle vara bra. Och så det finns liksom ganska många trösklar att ta sig över för många människor. Och jag tänkte också, det var en annan som sa då att det här med mobilen, hon använde internet tidigare i mobilen. Men eftersom batteriet i hennes smarta telefon tog slut för fort så tyckte hon det var jättejobbigt att hela tiden liksom ladda upp den där. Så hon la den internetmobilen åt sidan. Sen finns ju några andra punkter, till exempel då synproblem står det där. Och det är ju funktionshinder av olika slag. Och i de här undersökningarna vi har gjort de här sista åren så har det legat, det här är ovanligt lågt va, men det har legat kanske 4-5% som uppger det. Men går man i åldrarna här så kan man se att ju äldre man blir desto oftare nämner man den typen av problem. Ofta är det synproblem men det är också motoriska problem. Alltså man har problem med musen och man har problem med att använda knapparna. Och bland de äldre i vår undersökning nu det här sista året så är det ungefär 10% av de äldre som uppgör den typen av problematik. Så när man vill nå de här äldre grupperna så är det här en viktig del av det hela. Att det finns problem att handskas med den här typen av apparater. Och så här såg det ut då i år, de som inte använder internet. Och som ni kan se, det finns ju naturligtvis hela vägen i alla åldersgrupper, men det är ju framförallt bland de äldre som de här icke-internetanvändarna finns. Till det här kommer ju sen människor som använder internet men väldigt, väldigt sällan.
Så bakom här ligger det ju ännu större grupper, va, som inte är riktigt med, va, för att de inte behärskar att använda internet. De använder det bara för någon enstaka funktion. Men sen till det så kommer ju det här med kunskaper. Och det här är då de har själv uppskattat sin datorkunnighet. Och då öppnar ju upp det här för mycket större grupper. Det är inte bara de som inte använder internet, utan många av de som använder internet tycker inte att de behärskar internet. Och det här är ju en problematik då som är egentligen större. Och man vet också då att det här är självuppskattade siffror. Och bakom det, vad man jämför då, vad de verkligheten kan. Om man till exempel tar in dem och ber dem att göra olika saker, så vet man att det här är ofta en underskattning. Kunskaperna om datoranvändning är egentligen ännu sämre, va? Eller folk vet ännu mindre än vad det här anger då. Och jag vet att i England till exempel har de gjort den här typen av undersökningar, och där är jag tror de 12 miljoner eller något sånt som de sa att det här behövs ytterligare kunskaper för de här människorna. Så det finns ett väldigt stort behov av kunskaper om att använda datorer. Men i bakgrunden då så ligger ju naturligtvis det här är generationerna. Och 20-talisterna, 30-talisterna, 40-talisterna och 50-talisterna. Sen finns det ju 60, 70 och sånt där, men de är redan uppe där vid 100% eller nära 9500. Men om man kan se det på 20-talisterna, 95 då, när internet började sprida sig till lite större grupper, så var egentligen hade de redan slutat att arbeta. Och man kan se då att det är väldigt liten förändringar i den gruppen. De var på något sätt redan borta ur arbetslivet när internet kom. Och de är fortfarande till stor del borta. Nu är de här då 80 år och äldre. 30-talisterna är nästa grupp. De jobbade ju fortfarande, de flesta av dem, när internet kom. En hel av dem som då hade kontorsarbete och sånt skaffade sig internet. Men även där började det plana ut. Och sen har vi 40-talisterna, det gick väldigt fort uppåt för då de som var kontorsarbetare, var tjänstemännen. Men sen har det liksom planat ut. Va? Och det är den här problematiken då som var 2010, att de här grupperna som var intresserade av att använda av internet blev mindre och mindre. Innan dess var det kanske varje år blev det 3% nya internetanvändare, så blev det 2%. Och sen 2010 började det ner med 1%. Internetanvändare, nya internetanvändare. Så när DigiDel började, så började den här gruppen att det blev liksom fler och fler internetanvändare. Den började minska. Alltså hela utvecklingen började bromsas upp. Och det var ju där DigiDel började. Och tittar man då på de här grupperna, så var det här 2010 då där DigiDel började. Och så kan vi gå framåt då till idag och se på de här grupperna. Och då kan vi se den här äldsta gruppen då, har det inte hänt särskilt mycket. Det finns ju internetanvändare som den här 91-åriga damen som jag pratade om, hon är ju där. Men många är inte där. Och många säger också då att de inte är intresserade, de tycker att de är för gamla. Och sen 30-talisterna, man kan se att i alla de grupperna ökar användningen. Och man kan se då den här 50-talisterna, nu är de nästan uppe då i 95%. Och det innebär att det finns inte så många fler att hämta nu. Så den här gruppen då som fortfarande inte använder internet är väldigt svår att liksom övertala. Och om man ser då igen det här med fördelningen då av de äldre, så 76 år, va, det är 20-30-talisterna. Nu är de 3/4 av icke-användarna är äldre människor då. Sen har vi de yngre pensionärerna i en mindre grupp då, och sen de finns ju hela vägen upp då. Om man då ska komma till utvecklingen då efter 2010, så det här var då utgångspunkten, 1,5 miljon icke-användare. Och första året då så
minskade det med 170 000. Och sen blev det 300 000. Så att man kan säga att det fortsätter, minskningen fortsätter. Och enligt de prognoserna man kunde haft innan DigiDel började så skulle det här börja plana ut mycket mera. Så den här ökningen är ju då nästan lika stor som tidigare. Och i år då så är det då drygt 400 000 som har minskat. Och även det kan man säga är bättre än den prognosen som i alla fall jag hade. Alltså att motståndet är väldigt stort och det är svårt liksom att få engagera människor att börja använda internet nu. Och om man då gör prognosen då för 2014, det är egentligen slutet av 2013, för vi gör vår undersökning i början av nästa år. Och då blir det ju slutet på 2013. Och om man ska då göra den prognosen, va, så kan man säga att åtminstone 500 000 kommer det att bli. Men hur, om det där är det 540 000 och då har jag ändå räknat med att det bromsar upp lite. Och det skulle då innebära att om man ser då den här utvecklingen så skulle DigiDel klara sitt mål. Men då är naturligtvis frågan då, hur stor del har DigiDel av den här utvecklingen? Och det kan vi ju inte säga. Men vi kan ju se då att det man skulle förvänta sig det var att det här skulle plana ut då mer och mer. Va? Men det har inte gjort det. Utan det har minskat, för varje år har det kommit till nya användare. Och som jag tror då att DigiDel har hjälpt till då att bibehålla den här minskningen av utanförskapet. Särskilt tror jag då att det inte bara aktiviteterna kanske som DigiDel själva har varit med om, utan överhuvudtaget att man har diskuterat det här har medfört då att många människor som kanske inte själv deltar i DigiDels verksamheter har liksom dragits med. Man har börjat liksom fundera på det här, tänka på det här, man har hört andra som har varit med och så. Va? Och på det sättet så tror jag då att DigiDel har varit bidragande orsak till att Sverige då lyckats, trots att vi ligger så bra till internationellt, att få minska då de som inte använder internet ytterligare. Ja, och det tror jag är en bra avslutning för dagen. Tack snälla. Tack Olle. Vilken fantastisk början på vår dag. Mm. Jag har några frågor till dig, men jag tänkte också förstås be publiken komma med frågor. Men jag börjar med en. Ute i verksamheten så är det många som vittnar om att det är många nyanlända som behöver hjälp upp på nätet. Det syns inte riktigt i din statistik, nej, de här grupperna. Kan du berätta lite grann om det? Ja, nej, det har ju varit ett problem med, hela tiden med den här undersökningen som vi gör, svenskan och internet. Att det bygger ju på att man kan svenska. Och vi vet ju att det finns liksom ett mörkertal här som vi inte riktigt når fram till. Vi har en del intervjuer där det är liksom, barnen som svarar för sina föräldrar och sånt där, men det funkar inte att göra intervjuer på det sättet. Va? Så för att nå de grupperna och bättre, då måste man göra en helt annan specialsydd undersökning för just den problematiken. Men genom att den gruppen blir ju större och större i Sverige, så är det ju viktigt att man försöker ha ett grepp om hur ser det ut bland dem. Va? Och ja, vi vet ju att det är mycket, mycket problem där. Ja, det tar vi till oss. Har vi någon fråga från publiken till Olle? Här har vi Fredrik, om vi kan få en mikrofon. Ska vi se. Här. Har vi någon mikrofon? Ögonblick. Ska jag ta en fråga under tiden? Jag tar en fråga till. Aha, okay. Det här med barn. Mm. Röda Korset, det var ju ett tag sedan nu, men, eller förlåt mig, det kanske var Rädda Barnen, jag blandar ihop det. Men jag har i varje fall läst att det finns ganska många barn i Sverige, yngre barn, som inte har varken tillgång till internet i skolan eller i förskolan eller hemma. Ser du det i din statistik? Ja, genom att de yngre barnen, särskilt förskolebarnen,
är det ju väldigt stora skillnader. Genom att, och även i de första skolåren, det är egentligen där som den stora utvecklingen sker av internetanvändandet. Då börjar man använda det för skolarbete, man börjar söka saker och ting och sånt där. Va? Och där är det ju i början där kanske hälften som använder internet för det. Men den andra hälften gör det inte. Och det innebär att det är otroligt stora skillnader i klasserna just genom internetanvändningen där. Man kan säga då att den har minskat. Så tillgången till datorer är bättre idag och mer jämlik kan man säga än det var tidigare. Men den är fortfarande stor. Och särskilt till exempel den nya tekniken med surfplattor till exempel är det stora skillnader mellan föräldrar med olika inkomster och utbildningar och sånt. Va? Så att det är ju en jätteviktig sak för skolan att ta tag i det, va? Så att inte de här stora skillnaderna uppstår. Va? Mm. Just det. Mm. Fredrik, har du en mikrofon nu? Nej, nu har du snart. Här framme har vi. Längst fram. Hej. Jag är Fredrik Stockhaus, länsbildningskonsulent i Västmanlands län. Jag tänkte fråga, av tekniska orsaker kunde jag inte se din presentation så det kanske framgick där, men de exempel du tog bland de här äldre som så att säga inte använder eller väljer bort nätet, där fick jag ganska tydligt att det finns också en betydande klassdimension och en utbildningsnivådimension. Är det på det sättet? Alltså låg utbildning, mindre användning, lägre, alltså tidigare kanske traditionell arbetarklassbakgrund och så vidare, eller låginkomstjobb, mindre användning och det omvända då om man har akademisk bakgrund eller höginkomstarbete. Stämmer det? Ja, det stämmer ju, och det som är, eller det intressanta av det kan man, tycker jag, det är att man kan säga bland de som arbetar upp till 50-55 år så är skillnaden mellan till exempel tjänstemän och arbetare liten idag. Men den lever kvar bland pensionärerna. Och delvis har det att göra med vad de hade för jobb. Alltså de som inte använde internet och datorer när de jobbade. Det är ju där som det liksom utanförskapet är som störst. Medan då tjänstemän och andra som är vana vid datorer, de för det med sig till när de blir äldre. Och de som ligger längst utanför, det är ju äldre lågutbildade kvinnor. Det är väldigt tydligt. Och det kan man säga att när vi gör de här undersökningarna då, så när man ska titta på då just utanförskapet, så är det väldigt, när man ska jämföra olika år, så är det väldigt viktigt att man tittar då på urvalen till de här undersökningarna. Därför den gruppen då, lågutbildade äldre kvinnor som man har, varierar den mellan olika år, så varierar de här talen också. Just genom att många av dem inte är med, va? Så där finns de här klasskillnaderna lever kvar bland de äldre väldigt tydligt. Mm. Någon annan fråga här? Där ser jag en fråga. Tack, Monica Gren heter jag. Jag tänkte komma tillbaka till det med barnen. Och du sa att det finns skillnader i familjer. Och det tror jag också. Jag känner särskilt det här med att många skolor lämnar ju uppgifter till barnen att man ska lämna in sina skoluppgifter via nätet. Alltså du ska lämna in din läxa och du ska läsa det och det och sen ska du skicka in det över nätet i kväll eller övermorgon eller så. Och då kan jag tänka mig, eftersom vi pratade om nyanlända här förut, att det kan finnas en del familj med väldigt många barn där man bara har tillgång till en dator i familjen. För att man säger att ja, vi har tillgång till dator. Men det kan vara väldigt lång väntetid. Eller med varje barn kanske bara får en kvart varje kväll. Medan andra familjer där barn har tillgång både till plattor och datorer och sin telefon. Så där är det ju ännu större skillnad i sådana fall. Har du någon kommentar till det? Ja, nej, men det finns ju. Och men de skillnaderna var större tidigare. Alltså man kunde se, för om man går tillbaka kanske 2010 till exempel, så kunde man se då ensamstående kvinnor med barn. En hel del av dem hade inte tillgång till datorer. Idag har många av dem det. Eftersom det prioriteras så väldigt hårt i barnfamiljerna. Att nästan vad som helst, men man måste ha en dator. Men man kan se då det som är intressant är att de då som använder internet mycket,
För dem blir internet otroligt viktigt för dem i deras, för deras studier. Så var det inte tidigare. Utan privat vad tycker alla ungdomar och barn att internet är jätteviktigt. Men vad som har visat sig nu under de här sista åren, det är just att internets viktighet för deras skolarbete, alltså deras egen upplevelse de använder för sitt, är jättestor idag. Och det innebär ju då att, att det också blir en viktig del. Va? Och är man inte med där så blir det ju mycket problem. Va? Och jag tror att det är också en sån sak som är, det är jätteviktigt att man uppmärksammar det. Att, och särskilt då tror jag, när de är riktigt små förskolebarnen, då är det ju mest spel och video och sånt man tittar på. Men när de börjar skolan och själv kan börja skriva, alltså från 7-8 år. Och de här åren då, de här upp till kanske 10, då händer nästan allting. Va? Då börjar de upptäcka allt som är möjligt med internet. Och då kan man se då att en grupp av barnen är där väldigt tidigt och använder det här. Medan nästan lika stor grupp idag är inte där. Och då måste ju skolan vara där för att liksom kunna minska den här skillnaden. Och liksom överbrygga det. Va? Och det är då fortfarande, fast man säger då att nästan alla har internet och använder det, så är de här skillnaderna stora fortfarande. Då hinner vi med en sista fråga här, publiken. Se en arm där uppe. Ja. Hej, och Nygren heter jag. Jag tycker att det är intressant det här med det du nämnde, att de nyanlända inte syns i statistiken. Och det förstår jag ju. Men finns det några planer på att göra någon form av kartläggning av hur det ligger till med delaktigheten, den digitala delaktigheten just i det segmentet? För jag tänker på Jimmy Wales keynote här när han kom in på den mobila revolutionen i Afrika. Och jag tänker att den påverkan som det kan få även på invandrargrupper och nyanlända i Sverige. Och att det skulle kunna bli intressant att se resultat som kanske inte stämmer så väl överens med de fördomar som kanske finns, att de alltid så att säga är utanför och en del är kanske mer cutting edge och i framkant än många svenskar. Så min fråga är helt enkelt, finns det några planer på att göra en sån undersökning? Jag kan bara säga först att när det gäller då till exempel andra generationens invandrare, det finns det flera undersökningar om ungdomar. Och där är många av dem är väldigt aktiva och duktiga, och de har också kontakter med sina gamla hemländer och den kulturen och sånt. Så de utnyttjar det väldigt. Men det finns väldigt få undersökningar om äldre invandrare. Jag kan man säga bara hela det, också det här, svenskan och internet, vi frågar ju människor som är äldre än 75 år. EU-statistiken går bara till 75 år. Så att där är alla äldre är liksom borta ur den statistiken. Och när det gäller då invandrare, vi har planerat göra någon sån undersökning, men det kräver en helt annan metodik. För om vi skulle kunna göra den, men då skulle det, tror jag, bli lite grann som vi kan se. Vi har folk som i vår undersökning som är födda utomlands. Men de som är med i vår undersökning, de är ofta ganska välutbildade, och det skiljer sig inte deras användning från svenskarnas. Men det är ju för att vi får inte liksom tag på den typen av grupp. Va? Så att vi har planerat att försöka göra någon annan undersökning. Men det är då, för att verkligen nå dem, så krävs det då att man gör det på ett helt annat sätt. Så att det finns i planerna, va? Men jag vet inte om när det blir av eller om det blir det. Mm. Tack snälla Olle. Ja. Varsågod, en liten chokladbit på vägen. Okay, så ses vi och hörs vi.